De flesta av oss har ju någon gång problem med sömn. Ibland kan det vara för att man har någonting man grubblar över, eller ibland så kan det bara vara att man ligger där en... Ja, kom in du. Kom in Li. Att man bara ligger där ändå utan att riktigt veta varför. Och det är inte bara vuxna som har sömnproblem, utan det är ju även barn och unga. Och du har doktorerat, yes, Li Åslund, inom behandling av sömnproblem och psykisk ohälsa på Karolinska institutet. Precis, det har jag. Utöver ditt uppdrag där så är du också på något som heter Sleep Cycle. Vad är det för något då? Ja, Sleep Cycle, det är ett techbolag som håller på med just sömnhälsa. Så vi försöker hjälpa våra användare att förstå mer om sin sömn och förbättra den helt enkelt. Skulle du säga att man har bra koll och förståelse på vad sömn är och hur den påverkar oss och så vidare? Både och skulle jag säga. Jag tycker vi har ganska bra koll på att sömn är viktigt. Det är ju någonting vi läser ganska ofta om i medier. Men jag tycker vi har ganska dålig koll på hur det vi gör under dagen hänger ihop med hur vår natt blir. Alltså hur vi kan använda oss av våra rutiner, vår dygnsrytm, hur vi fungerar helt enkelt för att sova bättre. Där tycker jag att vi skulle kunna utvecklas mycket i att vi fick lära oss mer om det. Du har jobbat också kliniskt, eller hur? Har jag förstått? Absolut. Okay. Hur många barn och unga är det då som lider av sömnsvårigheter? Alltså det är ju väldigt vanligt med sömnsvårigheter då och då skulle jag säga. Det tror jag de allra flesta kan känna igen sig i. Men när det kommer till vissa grupper som till exempel, ja, vi har hört om neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, då är det upp till 75% av alla de barn och unga som också har sömnproblem. Så det är ju en jättehög andel. När blir det ett problem då? Det är ju svårt att säga, det är en glidande skala, men jag kommer gå in lite på just vad sömnproblem är och prata lite om just när man behöver reagera och när man ska söka hjälp. Så att du får snart svaret på den frågan. Varsågod, Li Åslund. Tack. När jag var 14 år så hade jag en period av väldigt intensivt läsande. Jag kommer ihåg att jag hade hittat en bokserie som jag fullkomligt älskade och inte kunde lägga ifrån mig. Jag läste all min lediga tid, jag läste hela kvällarna, jag läste hela nätterna. Mina föräldrar kom in, sa åt mig att släcka lampan, sa åt mig att jag behövde sova, men det struntade jag helt enkelt i. Och jag kom att tänka på den här episoden i mitt liv, den här intensiva läsande episoden. Faktiskt här om kvällen när jag än en gång låg vaken sent på natten och tittade på klockan och såg att nu borde jag ha sovit för länge sedan. Och då kanske ni tänker, vilken fantastisk historisk roman låg och nu och bläddrade i. Jag låg och scrollade på TikTok. Jag vet inte om ni vet vad TikTok är. För er som inte vet det så är det en app där man som användare, jag i det här fallet, serveras med en aldrig sinande ström av underhållning. Roliga klipp, intressanta klipp, saker som en algoritm har räknat ut ska vara perfekt just för mig. Och det slog mig när jag låg där och tittade på att klockan blev senare och senare och jag scrollade ytterligare ett klipp på en amerikansk hemmafru som städade sitt hem. Jag råkat hamna i den delen av TikTok nu. Då slog det mig att trots att jag är vuxen, jag är inte längre 14 år, trots att jag forskat om sömn i flera år, jag har som psykolog behandlat hundratals patienter med sömnproblem, jag jobbar med sömn varje dag, jag älskar sömn. Sömn är liksom det viktigaste i mitt liv, kanske förutom min familj eventuellt. Hur svårt det är för mig att lägga ifrån mig den där mobilen. Hur lite motivation att jag har att göra bra val för min sömnhälsa. Och jag berättar inte den här historien för er nu för att försöka oroa er kring TikTok eller sociala medier eller ens det här ämnet kring huruvida man ska ha mobiltelefonen i sovrummet. Utan jag vill bara belysa den otroliga utmaningen som våra barn och ungdomar har när det handlar om att göra goda och bra val kring sin egen sömnhälsa.
Jag skulle vilja att vi vuxna blir bättre på att prata om sömnhälsa med barn och unga. Och jag hoppas att min föreläsning idag ska vara en liten inspiration till er att ta det samtalet med de barn och ungdomar i er närhet som ni tror behöver det. Jag kommer prata om sömnproblem, jag kommer prata om sömnbrist. Men jag tänkte faktiskt börja och prata lite om god sömn. Det är nämligen så att jag tror att ni som sitter här som kanske har egna barn eller barn i er närhet kommer sitta och fundera på det nämligen. Jag undrar egentligen om mitt barn sover bra eller inte. Det är nämligen så, det finns en rad parametrar som vi tittar på inom forskningen och kliniken när vi bedömer barn och ungdomars sömn. Jag tänkte börja med att prata om sömnlängd. Det här känns ju ganska klassiskt. Alltså, vi behöver sova en visst antal timmar och det är viktigt att man får tillräckligt med sömn helt enkelt. Här bakom mig så ser ni National Sleep Foundations rekommendationer. Ni ser alla åldrar från nyfödda till äldre och ni ser på y-axeln antalet timmar helt enkelt. Och om man följer de olika färglinjerna, de olika fälten, så ser man att det mörkblå är rekommendationer. De gula, det är utanför rekommendationerna men kanske ändå okej. Medan de grå fälten är det som inte är rekommenderat. Och väldigt kort, om vi tittar på de nyfödda så ser vi att det blåa fältet sträcker sig mellan 14 och 17 timmar. Och det är alltså rekommenderad sömnlängd för den åldern. Och sen går sömnbehovet successivt ner allt eftersom vi växer och vi behöver sova allt mindre. Men det är inte bara sömnlängden som är relevant för oss när vi bedömer barn och ungdomars sömn. Det handlar också om hur lång tid det tar att somna, hur många gånger man vaknar under natten, hur långa de uppvaken är och hur mycket av den tiden som vi ligger i sängen som vi faktiskt sover. Och jag ska visa lite värden här också så ni ska få en uppfattning om vad det är vi tittar på. De här värdena kommer också från National Sleep Foundation. Och först tänkte jag visa vad god sömn är utifrån de här värdena. De här värdena är samma för alla åldrar i barndomen. Inte de allra yngsta bebisarna. De har vi tagit bort härifrån. Men från småbarn upp till tonår så ska man somna i genomsnitt på mindre än 30 minuter. Man ska ha färre än 2 uppvak på natten. Man ska vara vaken max 20 minuter. Och man ska sova mer än 85% av tiden man ligger i sängen. Då räknas det som god sömn. Det är jättebra. Man behöver inte oroa sig om man har barn som inte uppfyller alla de här kriterierna. Men det här är riktigt god sömn. När det kommer till indikationer på dålig sömnkvalitet. Då ser vi att när det handlar om insomningstid. Alltså hur lång tid det tar att somna. Och hur mycket av tiden i sängen som vi faktiskt sover, så är det samma för alla åldrar. Alltså från småbarn upp till tonåringar. Om man tar på sig mer än 45 minuter och somnar i genomsnitt. Och om man sover mindre än 75% av tiden man ligger i sängen. Så räknas det som en indikation på dålig sömnkvalitet. När det kommer till nattliga uppvak. Då skiljer tonåringarna ut sig lite från de andra grupperna. Har man fler än 2 uppvak som tonåring så räknas det som tecken på dålig sömnkvalitet. Medan för de andra åldersgrupperna är den siffran 3. Och längden på de nattliga uppvaken, där är det förskolebarnen som skiljer ut sig lite. Om de är vakna mer än 40 minuter är det en indikation på dålig sömn. Medan det är 50 minuter för de andra åldrarna. Så det här är en liten överblick kring sömnkvalitet och hur vi funderar på den. Vi vet att övergången från barndomen in till tonåren är en särskilt känslig period när det kommer till sömn. Det är ofta då vi ser i studier, när vi tittar och följer barn från tidig ålder upp i tonåren, att de börjar utveckla sömnproblem, vissa av dem. Och varför är det så då? Ja, det är en kombination av olika orsaker. Bland annat att man under tonåren får det vi kallar för förskjuten sömnfas. Det vill säga vi blir mer nattugglor allt eftersom vi går igenom tonåren. Tonåringar har ju en tendens att vilja stanna upp
uppe länge på kvällen och vill gärna sova länge på morgonen. Det är inte alltid de kan sova länge på morgonen. Vi har skolan som går igång tidigt oftast, så att de får ofta lite för lite sömn under de här åren. Och det här fortsätter, och vi fortsätter att bli senare och senare i vår dygnsrytm ända tills vi ungefär i 20-årsåldern. Sen går det vi långsamt mer och mer mot morgonmänniskor igen. Så vi har den här naturliga försenade dygnsrytmen under de här åren. Vi har också ett ökade krav från skolan. Nu har vi precis hört om skolan att de inte ställer några krav, och det, jag förstår vad du pratar om. Men vi ser att när man går från mellanstadiet upp till högstadiet så sker det ändå en ökning av kravnivån. Och det här kan upplevas som stressande för många elever. Och man kanske av oro eller annan orsak får lite sämre sömn. Vi har också sociala krav i den här åldern som ökar. Alltså kompisarna är ju något av det viktigaste för tonåringar. Och då gäller det att finnas på de ställen där kompisarna är. Man måste vara närvarande på sociala medier. Man kanske måste vara vaken på kvällen, på natten och chatta med kompisar. Det blinkar i mobilen, man måste svara. Så det här blir också en ytterligare belastning. Och sen har vi en minskad föräldrakontroll under tonåren. Vi föräldrar som kanske haft stenkoll på hur barnen sover när de är yngre har nu helt plötsligt släppt på det, och det är en stängd dörr som man inte knackar på. Man bara hoppas att ungdomen ligger och sover, vilket de antagligen inte gör. Så då kan man drabbas av sömngist. Och vad händer då i hjärnan när vi sover för lite? Jag ska inte gå in på några detaljer här. Jag vill bara belysa faktumet att våra kognitiva förmågor påverkas negativt av sömnbrist. Våra exekutiva förmågor försämras. Minnet försämras. Koncentrationsförmågan försämras. Förmågan att fatta beslut försämras. Vi fungerar helt enkelt sämre på de områdena. Men vi fungerar också sämre känslomässigt. När vi är trötta av sömnbrist så får vi ökad känslomässig reaktivitet. Alltså vi blir mer upprörda, mer arga, mer ledsna, mer oroliga, mer stressade. Så det påverkar oss alltså både kognitivt och emotionellt att vi har sömnbrist. Hur ser man då på ett barn att de har sömnbrist? Ja, här är några exempel på hur vi ser det i vardagen. Barn som har svårt att behålla uppmärksamheten, som låser sig, alltså svårt att skifta mellan olika aktiviteter, som är oroliga, mer stressade, nedstämda också, håglösa, ingen lust att göra något, gnälliga, missnöjda och den här favoriten, omotiverade att utföra krävande uppgifter. Man är omotiverad att jobba i skolan. Man är omotiverad att ta sig an svåra uppgifter. Och läxläsningen sen dessutom på det när man kommer hem, den behöver vi inte ens prata om. Så sömnbrist, det är någonting som vi ser hos väldigt många barn och ungdomar. Men det kan ju också handla om sådär en dålig natt. Att det är inte säkert att man har ett sömnproblem. Man kanske har kommit hem sent på kvällen, man har haft någon hockeymatch och så har man fått lite för lite sömn. Hur vet man om barnet har ett sömnproblem? Vi har ju tittat på de här faktorerna när det kommer till sömn som är viktiga. Men det finns också såklart symptom på sömnproblem. Och de kan vara väldigt olika. Jag ska ta några exempel här hos barn och unga, bara för att belysa hur olika det kan se ut. Och när vi pratar sömnproblem så pratar jag nu inte nödvändigtvis bara diagnoser, även om jag kommer prata lite mer om sömndiagnoser. Utan när vi pratar sömnproblem i stort så handlar det ju om att man har identifierar hos sig själv eller att föräldrar identifierar att man har svårt med sömnen på något sätt. Och jag nämnde 75% som en sån där siffra kring barn och ungdomar med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. Man har sett i vissa andra patientgrupper som till exempel lite yngre skolbarn med ångestproblematik att upp till 90% har sömnproblem på något sätt. Man har tittat på ungdomar till exempel med depression. Där har 80% av flickorna problem med sömnen, 70% av pojkarna. Så det är oerhört höga siffror om vi tittar lite bredare på det här som sömnproblem innebär. Snävar vi in det lite mer så skulle jag säga att det vanligaste sömnproblemet hos lite äldre barn och tonåringar är det vi kallar för insomni. Och det är just svårigheter framförallt att somna eller att man vaknar på natten och har svårt att somna om.
Och det drabbar ungefär 10% av alla tonåringar. För barn är det lite mer komplext. Jag har jobbat på BUP i många år. Jag har träffat väldigt många föräldrar till lite yngre barn som säger de söker just för svårigheter att somna. Men det visar sig sen att de svårigheterna försvinner helt när barnet får sova i förälderns säng. Så där handlar det till viss del också om separationsoro. Det kan vara oro som också visar sig i andra sammanhang. Som till exempel när man ska säga hej då och gå iväg till skolan eller vara borta hos en kompis. Så det är inte insomni på det sättet som vi kanske ser det hos tonåringar. Det finns också någonting som heter försenad sömnfas. Det går ju in lite i tonåringars... Den förändring som tonåringar går igenom när de går in, blir äldre och äldre, det vill säga att de vill sova senare och senare. Deras dygnsrytm blir senare lagd. I vissa fall blir det här så pass extremt att det blir problem att leva det vanliga livet. Ens egen dygnsrytm är så pass annorlunda jämfört med samhällets rytm att man inte kan leva helt enkelt ett vanligt liv. Så det här är också en diagnos som vi kan se i gruppen tonåringar. Man kan också få diagnos mardrömmar, det är också en typ av sömnstörning. Men då ska mardrömmarna vara så pass intensiva och så pass frekventa och så pass störande att, så att säga, hälsan blir lidande. Men det är också en typ av sömnstörning. Samma sak för barn som går och pratar i sömnen. Det här är ju jättevanligt hos yngre barn. Och det är ingenting man behöver oroa sig för om det händer som förälder. Men i vissa familjer, hos vissa barn, då är det här så intensivt. Det är så starkt och det är så mycket att hälsan helt enkelt blir lidande. Man sover för dåligt på grund av det här. Och då är det också faktiskt en diagnos. Men om ni nu sitter här och tänker att mitt barn tickade i de där olika kriterierna och det ser inte bra ut, massa röda flaggor. Ja, ni känner igen ganska många symptom på sömnbrist som jag visade i den där listan. Nu ser ni här, men herregud, det här, de har ju också den här svårigheten att somna. Ja, det är jättetydligt. Vad ska man göra då? När är det dags att söka hjälp för sitt barn eller sin ungdom? Jag vill ju hellre förespråka att man söker tidigare snarare än att man ska vänta för länge. Söker man tidigare kan man få hjälp med bedömning. Då kanske det räcker med ett par goda råd kring sömnhygien, kring rutiner och så vidare för att komma till rätta med problemet. Har man gått med det för länge, då är ju risken att man helt enkelt har installerat, sömnproblem har installerat sig hos barnet eller ungdomen. Och det blir lite svårare att få bukt med. Men det man kan säga om man tittar kring diagnostik, det är att för att få en diagnos inom sömn och sömnproblem, då behöver man ha ett problem som har pågått en lite längre tid. Mer än 3 månader. Man behöver ha ett problem som är ganska frekvent, alltså fler än 3 gånger i veckan. Så att till exempel om man har svårt att somna, då behöver det ske många gånger i veckan. Inte bara lite då och då sådär. Någon gång ibland för att man har hört med om någonting jobbigt under dagen eller så vidare. Det behövs också att det påverkar funktionsnivån. Det vill säga det behövs att det påverkar barnets fungerande under dagen. Antingen att barnet är väldigt trött och av den anledningen inte fungerar så bra. Eller att man har något annat problem som man kan härleda tillbaka till sömnproblemet. Som till exempel koncentrationssvårigheter eller emotionella svårigheter. Och vad söker man hjälp någonstans i sådana fall då? Ja, är det så att det handlar om yngre barn, små barn, då är det framförallt BVC man ska vända sig till. Och så kan de eventuellt remittera vidare om det behövs. Men är barnet lite äldre barn så att säga i mellanstadieåldern, tonåren, då är det vårdcentralen i första hand som man ska söka hjälp på. Och då är husläkare eller vårdcentral. De kan hjälpa till med en första bedömning och de kan också i de allra flesta fallen hjälpa till med behandling. Men när det kommer till behandling just, när vi pratar till exempel insomni, så är kognitiv beteendeterapi en metod och det är ju en psykologisk behandlingsmetod som jobbar både på beteendemässiga och kognitiva aspekter av
hur det här problemet har uppkommit och vad det är som vidmakthåller problemet. Det här är någonting som man har forskat länge på när det kommer till vuxna. Man ser att det är effektivt hos vuxna, både som det vi kallar för face to face, alltså det vill säga när man sitter hos en terapeut. Vi har sett att det är effektivt som egen behandling, alltså självhjälpsböcker fungerar med KBT, internetbehandling också. Och jag skulle säga att de senaste 10 åren, sedan jag påbörjade min forskning, så har det kommit fler och fler studier kring ungdomar och KBT för insomni. Och jag har bland annat själv inom BUP Stockholm genomfört en studie som just har tittat på effekten av den här typen av behandling hos ungdomar, både i klinik på barn- och ungdomspsykiatrin, men också som internetbehandling. Och vi är ganska bortskämda vi här i Stockholm. Vi är bortskämda med att vi ofta är nära till vård. Vi är bortskämda med att det finns psykologer som bemannar mottagningar. Så ser det ju inte ut i resten av Sverige alla gånger tyvärr. Och jag vill därför slå ett slag och är väldigt glad över att ha kunnat bidra till en del forskning kring just internetbehandling. Därför där finns ju potential att sprida behandlingen till flera delar av vårt land. Att man kan få tillgång till den här typen av behandling trots att man kanske inte bor precis bredvid en vårdcentral där det jobbar en psykolog som kan jobba med kognitiv beteendeterapi. Medicinering är annars väldigt vanligt att man erbjuds, och medicinering kan ju vara jättebra i många fall, men kognitiv beteendeterapi lär ju ungdomen färdigheter som man sen kan använda sig av genom livet. För även om man sover bättre efter läkemedelsbehandling initialt, så kan ju problemet uppstå igen. Man kan ha en viss skörhet, en viss känslighet i sömnen, annan typ av orosproblematik eller depression. Och det gör ju att lär man sig metoder för att hantera sina svårigheter att somna, så kan man ju använda dem längre fram. Så jag hoppas verkligen på att den här forskningen kommer ta steget från akademin in i sjukvården. Den har börjat göra det. Här i Stockholm har vi en internetbehandlingsenhet som än så länge inte erbjuder behandling för just insomni, men jag hoppas att det kommer. Men ni som sitter här nu då, ni kanske har barn och unga i er närhet som sover dåligt och som ni känner att nej, men de här skulle jag vilja hjälpa på något sätt, eller här skulle jag vilja göra någonting. Och jag kommer nu ge 3 tips, låter lite väl konkret, för här är mer 3 olika områden som jag skulle önska att vi vuxna diskuterade mer tillsammans med våra barn och ungdomar. Jag tror nämligen på den här idén om att om barn och ungdomar förstår mer om hur saker och ting hänger ihop, så är de också en ökad motivation att göra de där sakerna som vi ber dem om. När vi ber dem stänga av mobilen, när vi kommer in för 10:e gången och säger nu måste du sova, det är viktigt med sömn. Ja, okej, men varför då då? Jag skulle vilja att vi vuxna pratar mer inspirerande om sömn och om dygnsrytm med barn och unga. Det finns jättemycket spännande för vuxna att lära sig om sömn. Varför sover vi? Varför har vi en dygnsrytm? Varför är det viktigt att lära känna sig själv och sin egen sömnrytm? Vad ska vi använda den informationen till? Att veta huruvida vi är nattugglor eller snarare morgonlärkor, det är ju jätteviktigt för att vi ska kunna planera för hur vi sover, på vilket sätt vi går och lägger oss, när vi går och lägger oss, i den mån vi faktiskt kan påverka det här. En av de vanligaste sakerna som föräldrar till tonåringar frågar mig om, det är den här skillnaden mellan lov och skolveckor. Alltså man har gått ett helt sommarlov, man har låtit ungdomen sova som de vill, de har vänt på dygnet, de lägger sig jättesent och nu närmar sig skolstarten, och så tänker man som förälder, hur ska det här gå? Och att sätta sig ner tillsammans med sin ungdom på ett enkelt sätt, rita upp, okej, men hur ser ett dygn ut för dig nu då när du har sovit som du själv vill? Hur har det sett ut nu under sommaren? Och hur kommer dygnet behöva se ut om du ska kunna komma upp till skolan? Här kan man ju också inspireras av till exempel de här siffrorna jag visade kring hur mycket sömn en ungdom behöver. Och så sätter man sig ner med ungdomen och diskuterar det här. Okej, men du ska ta dig härifrån och hit.
Och du behöver göra det inom 1-2 veckor. Hur ska vi hjälpas åt med det? Jag tänker att ett sånt samtal ger en helt annan förutsättning när man sen går in och säger att ja, men nu börjar det bli dags att varva ner och gå och lägga dig. Därför det finns en förförståelse för att det finns ett gemensamt projekt. Det är inte bara föräldern som rycker upp dörren och säger åt den vad man ska göra, utan man har en egen agens, en eget vilja. Sen kanske inte den är lika stark i varenda sekund, men det finns ändå en förförståelse för varför. Det andra jag skulle vilja att man gör mer tillsammans med barn och unga, och det här kanske framförallt gäller de som lever tillsammans med barn och unga, det är att man skapar en kvällsrutin tillsammans. För yngre barn så vet vi att kvällsrutiner är superbra. Man har sett i studier på familjer som konsekvent 5 dagar i veckan eller kvällar i veckan genomför samma aktiviteter med sina små barn. Att de har barn som går och lägger sig tidigare. Det vill vi ju ärligt talat alla ha, barn som lägger sig tidigt. De sover längre, de somnar fortare, de vaknar mindre på natten. Alltså att ha en kvällsrutin tillsammans med ditt lilla barn är verkligen en nyckel till att få barnet att sova gott. Men även för äldre barn kan det här vara jätteviktigt. En tonåring som går ifrån att, ja, vi har ju hört det flera gånger i olika sammanhang, var på sociala medier, var socialt aktiv, titta på saker, stimulera hjärnan och sen förväntas lägga undan mobilen och bara somna, det är svårt med den övergången. Att då skapa en gemensam rutin där man kanske, ja, beroende på vad man har för barn, kanske städar undan lite i lägenheten tillsammans. Man kanske dricker en kopp te tillsammans. Här handlar det ju om att vi föräldrar också lägger undan våra mobiler och våra agendor och kanske sätter oss ner tillsammans. En sån sak kan vara jätteviktig och jag skulle vilja att vi diskuterar mer med våra äldre barn och ungdomar. Vad kan vi göra tillsammans på kvällen? För en kvällsrutin hjälper ju kroppen att förbereda sig just för att varva ner och somna. En jätteviktig nyckel för att kunna komma till ro. Och det sista som jag skulle vilja att man pratar mer om med barn och unga, det är just sambandet mellan rörelse, fysisk aktivitet, inte nödvändigtvis jättehård träning, men röra på sig och göra det utomhus. En annan sak som jag nämnde precis det här med att schemat, att passa in, att gå från ett sommarschema till ett så att säga, terminsschema är en stor utmaning för många föräldrar. Och det är samma sak med tonåringar, att de vill inte vakna på morgonen. De har den här försenade dygnssömnfasen och de vill jättegärna ligga och sova på morgonen. Och vi vet i forskning att röra på sig tidigt på morgonen är jättebra för att det påverkar dygnsrytmen och gör oss mer till morgonmänniskor. Alltså det gör oss tröttare på kvällen och det gör det enklare att komma upp på morgonen. Vi vet att ljuset, alltså naturligt ljus, är den sak som påverkar vår dygnsrytm allra mest. Ändå låter vi barn och ungdomar gå in, sätta sig i bilar, köras till skolan. De går från inomhus till inomhus. Vi åker tunnelbana i Stockholm. Låt tonåringen ta en liten promenad till skolan. Låt dem få det där ljuset. Låt dem få den där motionen. Det behövs som sagt ingen jätteansträngande löptur. Bara promenera i 20-30 minuter är effektivt för att få hjälp med den där dygnsrytmen. Kommer göra det lättare att somna på kvällen. Kommer göra det lättare att komma upp på morgonen. En enkel åtgärd som man kan diskutera tillsammans. Går att testa. Går att se vad du får för effekt. Så, 3 tips som sagt, 3 områden som jag tycker är viktiga. Dygnsrytm och hur det fungerar. Att ha en kvällsrutin tillsammans och just det här med rörelse och motion. Får vi till de sakerna, de samtalen med våra unga, så ger vi dem bättre förutsättningar att göra kloka val kring sömnhälsan. De kanske inte kommer välja rätt varje gång. Men de kanske kommer välja rätt fler gånger. Och det kommer göra stor effekt på deras sömnhälsa över tid. Tack för mig.
Tack så mycket, Li. Tack. Det här får du med dig. Ja, tack. Tiden sprang iväg. Yes. Du svarade på de flesta av mina frågor. Ja. Det var någon grej jag tänkte på. Just det. Jag läser ju in ljudböcker en hel del. Jag läste in en bok som heter Sömnsmart. Mm. Heter den. Och jag känner igen en del av det du pratar om. Där pratar man också om morgonmänniskor och kvällsmänniskor. Mm. Det skiljer ju inte timmar. Nej. Utan det är liksom ganska lite det skiljer ändå. Men morgon och kväll. Vi har pratat om skola idag. Är det så att man skulle börja senare i skolan? Det skulle du rekommendera att man borde ha senare skolstart? För att folk ska vara piggare och så? Eller? Det är ju en debatt som har förts. Jag tror att för ungdomars perspektiv så vore det väldigt bra. Jag tänker att det vore ett bra sätt att få lite mer sömn. Tyvärr har vi en massa vuxna som jobbar i skolorna som också behöver komma hem i rimlig tid för att ta hand om småbarn som de ska hämta. Så att titta bara på barnen och ungdomarnas perspektiv när det kommer till det här är ju svårt. Mm. Vi behöver ju så att säga ha arbetstider också som passar de vuxna som ska ta hand om ungdomarna. Så det är en svår fråga. Jag vet att man har gjort sådana experiment. Kanske är det något för Sverige också. Testa lite mer innan man genomför det på bred front. Men jag tror absolut att väldigt många ungdomar skulle kunna må bra av att kunna sova lite längre på morgonen. Och sista frågan, motion utomhus. Yes. Går det på kvällen också eller just morgonen man ska upp och göra det? Ja, alltså vill man ha det just på morgonen? För att motionerar vi sent på kvällen så kan man få en försenad dygnsrytm. Alltså ju mer aktiv man är på kvällen desto mer kvällsmänniska blir man. Det. Och det vill vi ju inte att våra ungdomar ska bli. Utan vi vill ju att de ska bli mer morgonmänniskor och hjälpa dem med det. Det är inte fel att motionera på kvällen. Men man får inte den effekten på dygnsrytm som man skulle vilja ha då. Tack så mycket. Tack. Li Åslund. Tack för det.